Hej på allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Nej men, nu ringer det här också. Hej, det är Manfred. Vad sa du? Nu? Ja, självklart, jag kommer. Okej, det var Coca-Cola som ringde. De vill att vi kommer till fabriken typ nu. Vi drar! Okej, så nu står vi här utanför Coca-Cola-fabriken. Det känns lite som att jag är i Hollywood. Jag har den stora skylten bakom mig. I alla fall, vi ska få komma in här tydligen i produktionen. Vi ska få se på lagret. Och det som är lite kul är att folk får typ inte komma in här. Alltså det är jätteovanligt att de släpper in folk här. Och det är 70 000 kvadratmeter. Alltså hur stort som helst. Jag får bara hoppas att jag inte går vilse typ. Nu kör vi. Okej, outfiten är på och vi går nu in i fabriken. Hej! Hej! Manfred! Hampus! Vad gör du här? Jag sköter kontrollrummet här på produktionen på Cola. Det enda som vi inte gör själva egentligen, det är ju kolan. Mm. Vi är inte betrodda med det hemliga receptet här heller, tyvärr. Alla andra grejer kommer antingen i pulverform eller i juicekoncentrat då, som vi tillsätter i våra blandtankar här inne. Och förbereder. Sen så spär vi det med vatten och tillsätter kolsyra ute i tappmaskinerna. Du receptet? Ja. Det sägs ju att det bara 8 personer som kan det. Kan du receptet? Jag kan inte receptet. Nej. Och det är det varierar antalet vilka vem som vet om det. Vem tror du kan receptet? Ja, det är någon av de här. Är det väldigt hemligt vem som kan receptet också? Ja, det är väldigt hemligt. Så vi känner inte till vem det är som känner till receptet. Det är jättehemligt. Varför tror ni att det är så? Det är för att man vill bevara drycken, man vill hålla den hemlig. Är det för att det ska vara lite hemlighetsfullt bara för att det ska bli lite mer spännande också, tror ni? Precis. Okej, vad händer här? Vad gör du här? Mitt namn är Tobias, jag är produktionschef. Okej. Så jag är ansvarig för ett gäng här för att köpa burken. Ja. Här producerar vi burk. Vi producerar ungefär 5,5 miljoner i veckan. Wow, ja. Det här är vår snabbaste linje på Coca-Cola. Här kör vi 102 000 burkar i timmen. Det blir ungefär 1700 minuter, 28 i sekunden. Vi gör ju också ganska rolig grej här. Vi köper in burkarna, de ser ut så här. Kommer in färdiga. Okay. Vi fyller dem med dryck. Sen tillför vi ett lock. Vad är det som händer här då? Det här, allt det här är lock. Ja, det är lock i. Så varje sån här tub innehåller ju lock. Sen kör vi ner varje, vi kallar dem för strumpor då. Så varje locktub åker ner. Och sen har vi då en kniv här som kör bort strumpan då. Och det är också en ganska god process. Men varför tror du att det är godare att dricka ur en glasflaska eller att dricka ur en sån? För alla säger ju att det är godare att dricka ur glasflaska. Jag tycker ju också att burk och glas är goda. Så jag tror att det har med känslan att göra. Ja, det är bara mentalt? Ja, jag tror också att det är mentalt en känsla. Jag tror att också att den här blir kallare får jag en känsla av. Ja, okej. Okay. Även kolsyra kan jag tycka är lite bättre än burkprodukt än vad det kanske är lite bättre. Så här kommer alla Coca-Cola-flaskor och så här någonstans delas de upp i 24 pack. Och när vi kommer hit bort någonstans, här borta plastas de in. Och vi går bort hit. Nu har jag lärt mig, jag vet exakt vad som händer. Jag kan ju börja jobba som guide här typ. Här är de inplastade, kommer här, åker runt. Var ska vi nu? Jag trodde jag kunde det här. Här inne åker de upp på pallar och på en sån här pall så är det 38 stycken 24 pack, alltså så blir det 800 någonting. Okej, var är vi nu hörni? Nu är vi på lagret. Och vi kan ta emot ungefär 30 000 såna pallar här på vår lokal. Oj, oj. Som är ungefär 38 000 kvadratmeter. Hur många såna pallar gör ni per dag typ? Ja, det är en bra fråga. Det är några hundra skulle några jag säga. Hundra, eller några tusen. Några tusen. I liter cirka 1-1,2 miljoner liter i snitt per dag. Vet ni vilka som ska hem till mig? Eller inte hem till mig liksom, men hem till Värmland. Ja. Hem till Värmland, ja. Har ni... Lämpligt så har vi Kil men här. Men har ni Kil? Det är ju nästan där jag bor. Vad roligt. Det känns som att det var uppgjort, men det var det inte. Nej, det var det verkligen. Så där, jag har fått av mig min jättefina outfit och kommit ut i fabriken. Det var jättekul faktiskt och intressant att se hur det gick till. Det roligaste tyckte jag var att hur många man producerar i sekunden och i minuten. Alltså det är typ där flera hundratusen. Och ja, jag hoppas att ni tyckte videon var intressant att titta på. Tryck gärna på tummen upp i så fall så blir jag jätteglad. Vi ses nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram!